En liten ängel jag har här ibland håller med glädje och tillit min hand. Vi traskar iväg på små äventyr där leklust och iver vandringen styr. En liten ängel så älsklig och rar, med bruna ögon och lockar som far, har kloka tankar i sin lilla hjärna, delar sin kunskap ofta och gärna. En liten ängel har nu blivit stor, men ännu hon kommer till sin mammas mor. Hon är skicklig med datorn, hon laddar och styr, med hjälp av tekniken bjuds nya äventyr.